Jag har en sån där lista över ungefär så där 10 000 saker som jag tänker att jag vill hinna med innan jag går vidare till Miljöpartiet. Nej. Ja, en lång lista. En av sakerna där är faktiskt en tvekamp, och det är inte vilken tvekamp som helst. Det är en tvekamp i krocket. Och då tänker ni, vem skulle det vara? Det ser ni här. För det är så här att krocket, det är inte bara så där att man ska komma runt på de minst antal slag, utan det handlar om att komma först i tiden också, eller hur? Och jag är tävlingsinriktad. Den här mannen, om jag inte tolkat honom helt fel, har också en sån där liten gen. Så jag tänker att det skulle vara extra spännande att utmana honom på just krocket. Mer om det, jag tänker att jag ska presentera Skövdes stjärnskott. Är Jimmy Åkes, eller förlåt mig, Rickard Jomsås nagel i ögat. En av Sveriges mäktigaste unga, 100 unga. Och dagens birthday babe. Ja. Välkommen upp, Tobias Andersson. Tack. Skövde är inte inhägnat, hela kommunen som det ser ut på där. Det är bara en del. Är någon som är sugen på öl? Det är bara jag som står mellan er och öl just nu. Och jag tänkte ta min tid. Men jag tänkte faktiskt börja med att få er riktigt, riktigt arga på någon annan än jag som uppehåller er från er öl. För jag tänkte visa ett klipp. Det hade varit jätteoroväckande när jag fick en annan reaktion. Men under min tid som justitieminister så har jag lagt över 300 propositioner till riksdagen. Alla propositioner har gått igenom. Vi har skärpt, jag tror, ett 60-tal straff. Vi har utvidgat det kriminaliserade området kraftigt på en lång, lång rad områden. Jag vill nog påstå att det finns nog ingen regering som har gjort mer reformer på det kriminalpolitiska området än vad den här regeringen har gjort. Det blir något tröttsamt ibland när man debatterar med Morgan Johansson och pekar ut uppenbara brister i hans och regeringens agerande eller avsaknaden av detsamma. Och Morgan Johanssons återkommande svar är att han är störst, bäst och vackrast. Att det inte finns några fel. Att det är den bästa regeringen som funnits på 20 år. Att han har vidtagit de största reformerna för brottsoffer sedan mannaminne. Att det aldrig någonsin funnits någon statsman i världen som varit större, starkare och bättre än han själv. Det är så det låter. Jag tycker att ibland så vore det storsint ifall Morgan Johansson bara sa att den här gången, just den här gången, var jag inte störst, bäst och vackrast. Jag hade faktiskt kunnat åtgärda detta lite tidigare. För vi håller ju till synes med varandra när vi står och debatterar här. Skillnaden är att vi aktivt verkat för det och Morgan Johansson valt att avvakta och fortsätta skryta. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Jag höll på att säga, vi har ett talesätt i Skåne. Det vill säga att vi skryter inte, vi säger vad som det är. Och jag ägnar mig inte åt att skryta, men däremot så ägnar jag mig gärna åt att försöka redovisa det vi har gjort under de här åren. Och jag är ganska stolt över det trots allt. Har Morgan Johansson någonting att vara stolt över, anser ni? Det är en skalenlig bild. Ni som har följt min bana i riksdagen har kanske tagit del att jag och Morgan Johansson inte alltid drar jämnt med varandra. Det finns en konfliktyta mellan oss. Och det han ofta faller tillbaks på, det är två linjer av argumentation. Den ena linjen, där kritiserar han alla andra, skyller på dem, lägger
fokusen på forna alliansregeringar utan att ta något eget ansvar för sina snart 8 år som justitieministern. Och i det så kritiserar han mig och andra för den retoriken vi använder oss av eller hänger upp sig, debatterar halmgubbar, kallar oss för okvädningsord etc. Det är den ena linjen av argumentation. Den andra är att han endast framhäver sig själv och den socialdemokratiska regeringen, skryter om vad de har gjort likt han gjorde nu och aldrig någonsin tillstår minsta lilla brist. Och vi drar inte jämnt. Och han är inte alltid så glad på mig. Det är nästan som att man kan tro att han har någon form av mindervärdeskomplex. Jag vet inte vad det skulle kunna vara. Men man får en känsla av att det finns någonting som gnager. Men jag tänkte vi ska gå igenom lite hur Morgan Johanssons framgångar har varit. För som sagt, han skryter, han tycker att de har gjort mer än någon annan. Och jag tänker att vi ska se lite på hur det har gått. Då kan vi börja med den här bilden. Det här var Morgan Johansson första gången han var minister, det är 2002. Då skulle knarket försvinna. Så här ser det ut idag. Ska vi se om vi får upp den. Då ser ni anmälda narkotikabrott. Och det här är typiskt hur det har gått när Morgan Johansson pekar ut ett problem och tillstår att han ska försöka lösa det. Jag har begränsat mig idag till 3 områden där Morgan Johansson har misslyckats. För jag har bara 35 minuter. Jag kommer att gå igenom gängkriminalitet. Jag kommer att gå igenom ungdomsrån. Och jag kommer att gå igenom sexualbrott. Och sen så tänker jag att ni kan lyssna på vad han sa. Att han inte skryter, att han bara beskriver hur det är. Sen kan ni lyssna på vad jag säger och därefter kan ni bilda en uppfattning om fall jag eller Morgan Johansson ligger närmst sanningen. Och då börjar vi med gängkriminaliteten. Då har vi den här artikeln där Morgan Johansson 2017 säger att han är nära att bryta gängkriminaliteten. Nu är det inte långt kvar. Det har inte gått jättebra. Polisen beskriver att vi har klaner som är systemhotande. Alltså inte bara toppen av ett isberg i form av skjutningar och sprängningar, utan att det går hela vägen in. Att det förruttnar vårt samhälle. Infiltration av myndigheter, politik, näringsliv etc. Det är systemhotande för hela samhället och inte bara de som drabbas av det mest uppenbara våldet. Sen kan vi ta den här. Rekord i dödsskjutningar. Och man ställer sig frågan om det här är någonting som vi börjar vänja oss vid. Att vi slår rekord på rekord på rekord. Och den risken finns. För om vi kollar på dödligt våld, hur det har sett ut, så har vi den här utvecklingen. Det här är ju då Morgan Johansson som menar på att han håller på att lösa det här och att det ser bra ut. Jag tycker att det ser ut att gå uppåt och det är ju i det här fallet dåligt. Det här är inte något man borde vara stolt för om ni frågar mig. Vi kan kolla på dödligt våld i Europa. Då har ni dödligt våld i den vänstra och dödligt våld med skjutvapen. Och i båda graferna, men framförallt dödligt våld med skjutvapen, så ser ni hur Sverige sticker ut. Där den gula linjen är Sverige och den orange är Europas genomsnitt i den här studien. Det här är vad Morgan Johansson är stolt över när han talar om vad han har åstadkommit. Och de resultat han ser, men få andra gör. Vi kan kolla på polistätheten. Jag vet inte om ni ser Sverige, men det är långt här borta på min vänstra sida. Då har ni Finland, Danmark och sen Sverige. Så bland de lägsta polistätheterna i Europa. Och då ska man ju ta i beaktande att vi inte har samma typ av brottslighet i Danmark och Finland som har lägre polistäthet. Men så ser det ut. Och då kan vi kika på om åtgärderna har fått effekt. För han beskriver hur mycket de har gjort. Hur mycket de har rustat upp polismyndigheten och andra rättsrelaterade myndigheter. Alla straffskärpningar och nya brottsbestämmelser. Det här har vi från i år. Rekordmånga dödsskjutningar under årets 3 första månader. Dubbelt så många skjutvapenmord som tidigare år. Det kan ha hänt någonting sen igår. Men igår när jag satte ihop den här så hade 27 människor skjutits till döds i år.
Och under de två tidigare åren så har vi haft ungefär en dödsskjutning i veckan och en skjutning per dag. Och det här är ju ännu en gång det Morgan Johansson beskriver att han är stolt över. Det Morgan Johansson säger att man har lyckats med. Då ser det ut så här. Och inför TV4s partiledardebatt som ägde rum för ett par månader sedan så gjorde man en mätning där man frågade väljarna vilket parti de hade högst förtroende för att kunna lösa olika samhällsproblem. Ett av de problemen man frågade dem i undersökningen om var gängkriminaliteten. Sverigedemokraterna hade högst förtroende. Ungefär 30% bedömde att Sverigedemokraterna hade bäst förutsättningar att lösa gängkriminaliteten. Endast 16 bedömde att Socialdemokraterna hade det. Det betyder alltså att bara varannan socialdemokrat själv sätter tillit till Socialdemokraterna att lösa gängkriminaliteten enligt den mätningen. Och det blir extra intressant eftersom att gängkriminaliteten är det som oroar svenskarna mest om någon enskild fråga de senaste 20-30 åren. Ingen annan fråga har skapat en så stor oro bland svenskar på decennier som gängkriminaliteten gör idag. Men i den här mätningen där man frågade väljarna vilket parti man hade högst förtroende för att kunna lösa det hela, så var det som kanske stack ut mest, utöver då att vi låg 10 procentenheter över vårt allmänna stöd i opinionen och utöver att Socialdemokraterna bara hade stöd av varannan av sina väljare, att Miljöpartiet hade stöd från hela 1% av svenskarna. 1%! Är skrämmande högt stöd för Miljöpartiet. Och vi ska inte uppehålla oss här, vi kommer återkomma, men jag tänkte gå vidare till ungdomsrån så länge. Det här är någonting som har engagerat mig väldigt mycket i riksdagen, både för att jag enligt en del i det här partiet i alla fall är ung. Men också för att jag hör från våra medlemmar och från ungdomar som är i kontakt med mig eller andra i ungdomsförbundet hur vanligt det är. Jag träffar knappt någon ung som inte själv eller känner någon som har blivit utsatt för rån. Det är ett stort samhällsproblem för unga. Och då kan man tycka att Sveriges justitieminister borde lägga stor fokus på att åtgärda detta. Så här har utvecklingen för personrån varit. Mellan 2013 och 2019 ökade det med 250%. Då tyckte inte Morgan Johansson att han hade något ansvar, trots att han var justitieminister under en stor del av de åren. Däremot när det kom en pandemi så satte restriktioner på hur man fick vistas ute och därmed begränsade riskmiljöerna där många av de här rånen äger rum. Alltså i samband med nattklubbar eller i samband med kollektivtrafikknutpunkter etc. Då tyckte Morgan Johansson att det var ju ett resultat på hans framgångar som justitieminister att det under pandemiåren skedde lite färre ungdomsrån. Det är konstigt ibland hur han absolut inte har ansvar för en ökning på 250% som pågår över en tid där vi ser en tydlig trend, men tar åt sig äran för en pandemi som begränsar vår rörelse i miljöer där rånen äger rum. Men ja. Och inte nog med att rånen har ökat. De tilltar i råhet. I en tredjedel av ungdomsrånen så sker det ett onödigt, ett omotiverat bruk av våld eller andra förnedringsinslag. Och det enligt mig sätter punkt för debatten om att det bara är socioekonomiska faktorer som orsakar kriminaliteten i Sverige. För om det vore som så att man fryser och vill ha en jacka på vintern och därför rånar någon för att få den här jackan, då är det ju helt irrationellt att därefter inte snabbt smita från platsen utan välja att vara kvar, välja att ta upp din mobilkamera och fota och filma när du förnedrar offret vars jacka du redan har tagit. Då handlar det inte om socioekonomi. Då handlar det inte om att du fryser och vill ha en jacka eller att du inte har råd med en ny telefon och därför snor någon annans. Då handlar det om ett kulturellt mönster där man vill visa dominans för andra
genom att inte bara begå brottet utan även fota, filma och sprida brottet för att etablera den dominansen till så många som möjligt, sprida skräcken. Men vi går vidare till sexualbrott, för det här är ytterligare ett område där Morgan Johansson misslyckats. Så här har utvecklingen sett ut när det kommer till anmälda våldtäkter. När man listar länder med flest anmälda våldtäkter ser det ut så här för Sveriges del. Vi ryms tillsammans med Lesotho och Sydafrika. Botswana toppar listan, men vi är inte långt efter. Återigen, det här är vad Morgan Johansson är stolt över när han pratar om att han är stolt över sin tid som justitieminister och det han har gjort. Det här är vad som har hänt, det här är vad han har misslyckats med att förebygga. Tar man den här debatten med honom kommer han komma på helt andra pseudodebatter om men hur man definierar sexualbrott etc. Det finns viss legitimitet där, men man borde ju onekligen ändå kunna belysa de här problemen och agera för att förhindra dem istället för att fastna i pseudodebatter. Men vi har också lite annan data som är deprimerande. 25 000 sexualbrott polisanmäls varje år. Varannan ung kvinna oroar sig för att utsättas för våldtäkt eller andra sexuella övergrepp i Sverige. Mer än var fjärde ung kvinna uppger sig ha utsatts för sexualbrott under kalenderåret 2020. Ynka 5% av alla våldtäktsanmälningar leder till fällande dom. Den är värd att poängtera extra. Av alla anmälningar, alla de här 25 000 sexualbrotten, alla de är inte våldtäktsanmälningar, men ni förstår hur många det här är, så är det i slutändan endast 5% som leder till fällande dom. Och som bekant så är det endast en av fem utländska medborgare som begår och döms för en våldtäkt i Sverige som faktiskt utvisas från vårt land. Jag har sagt det igen. Det här är värt att ha i åtanke när man hör Morgan Johansson säga att han är nöjd med vad den här regeringen har åstadkommit. Det här är hur det ser ut i Sverige idag för framförallt unga kvinnor. Och då är frågan, varför ser Sverige ut så här? Vad kommer det sig? För vi får ju alltid höra att vi såg det inte komma, det råkade bli så. Vi har varit naiva. Jag menar på att alla varningstecken fanns där, tidigt och länge. Förutsättningarna att uppmärksamma att Sverige gick åt fel håll har funnits länge, om man velat se och om man velat agera. Och det har vi varit alldeles för ensamma om att sett och valt att agera på. Hallå. Nu tycker jag att vi gemensamt i denna sal sjunger We shall overcome. 40 miljoner invånare i Sverige, det kan du tänka dig. Jag tycker det är viktigt att diskutera värdegrunderna, och det handlar om en öppenhetlig linje och en frihetlig linje. Att människor som vill komma till Sverige för att arbeta och bo här, betala skatt, tjäna pengar och också vara med och bidra till vårt gemensamma välfärdssystem, de är väldigt välkomna. Men vad händer med det svenska, den svenska kulturen, det svenska språket? Det är oerhört viktigt. Vi pratar svenska. Människor som kommer hit pratar svenska. Men om det kommer, om den svenska urbefolkningen så att säga bara är 9 miljoner. Jag vänder mig väldigt, väldigt skarpt mot den beskrivningen. Jag kommer nu vädja till svenska folket idag att ha tålamod med det som nu följer. Att öppna sina hjärtan för de mycket utsatta människor som vi nu ser runt om i världen. Mitt Europa bygger inte murar. Vi hjälps åt när nöden är stor. Det kan ju vara så att Sverige ser ut som det gör idag som en konsekvens av politiker likt dessa. Det är en ganska rimlig gissning att så vore fallet. Och det här Sverige som vi ser idag är alltså vad Morgan Johansson är stolt över. Han vaknar upp varje dag, se sig själv i spegeln, har någon som klär på honom och sen så går han till kontoret och är stolt över det Sverige vi har. Trots att det ser ut som jag har beskrivit. Men jag tänker gå in mer på varför Sverige ser ut som det gör. Och jag kommer visa lite ytterligare data så får ni dra era kopplingar kring det. Vi börjar på nytt med gängkriminaliteten. Vi kommer gå igenom alla tre teman. Andelen misstänkta för brott efter befolkningsgrupp.
Här ser ni inrikesfödda med två utrikesfödda föräldrar och utrikesfödda och sen svenskar. Vi kan ta en annan siffra. Här har vi deltagare i gäng. Jag ska flytta på mig så att ni ser bättre. Och då har vi återigen. Det är inte så att svenskar har fått för sig för att bli mer gängkriminella de senaste åren. Svenskar ryms, inte föga förvånande, huvudsakligen i vit maktgängen. Men de har ändå släppt in ungefär 20% av annan etnisk härkomst. Men kollar vi istället på nätverksorganisationer så är det bara en femtedel som har två inrikesfödda föräldrar. På gatugängen så är det inte ens en femtedel. I övrigt så är det personer med invandrarbakgrund som är en del i de mest problematiska gängmiljöerna vi har idag. Vi kan gå vidare. Andelen män som inte misstänkts respektive misstänkts för brott. Och här ser ni då, om vi kollar på inrikesfödda med två inrikesfödda föräldrar så är det 11,6% som har misstänkts. Sen kan vi gå hela vägen bort till utrikesfödda så är det 1 på 4. I åldersspannet 15-19. Och det här är ju framförallt de som rekryteras till gängmiljö. Då kan man ju förstå att det kanske är som så att invandringen har påverkat kriminaliteten i Sverige på ett negativt sätt. Det är inte en jättefarfetch slutsats att dra. Vi kan kolla på ungdomsrånen. Då har vi det här. Då kollar vi först på misstänkta. Då är det 66%, 2/3 som har utländsk bakgrund. Kollar vi sen på målsägarna, offren, då är det 77% som har svensk bakgrund. Återigen, det är inte som så att svenskar har fått för sig att i högre utsträckning börja råna andra svenskar. Utan det har kommit människor till vårt land som har valt att begå brott i vårt land. Och i vissa fall är det ett rationellt beslut. Om jag hade suttit någonstans i världen och kartlagt vart i världen det hade varit mest gynnsamt för mig att begå brott, så finns det ett par olika faktorer man kikar på. Den potentiella vinsten av att begå brott, den potentiella risken av att åka fast och följden av att åka fast. Eller hur? Det är tre rent krassa, rimliga utgångspunkter att ta del av vid sitt beslut. Och om man utifrån det analyserar situationen och de tre parametrarna så är det ju ganska rationellt att välja Sverige. Sexualbrott. Majoriteten av de som misstänks för våldtäkt har utländsk bakgrund enligt Brå. 58% av de som dömdes för våldtäkt och försök till våldtäkt 2012-2017 var födda utomlands. Drygt 8 av 10 dömda gärningsmän är födda i ett annat land enligt Uppdrag granskning. 85% dömda för gruppvåldtäkt första eller andra generationens invandrare. Och ni kan få den här powerpointen sen med länkar och allting naturligtvis. Men jag försöker bara ge er en beskrivning av dels de problemen vi har och sen ett exempel på vad det kan ha varit som har orsakat delar av dem. Men det yttersta exemplet som uppdagades i närtid på Morgan Johanssons misslyckade tid som justitieminister är vad som i media beskrivits som påskupploppen. Men vad som rättare sagt var korankravaller. Eller om man önskar och prompt måste använda sig av högtider bör beskrivas som ramadanupplopp snarare än påskupplopp. Det var inte påskfirande svenskar som mellan ägglek och sill valde att gå ut och kasta sten på svensk polis. Det här är ju ett bevis på de parallellsamhällen som tillåtits växa fram i vårt land under decennier som en konsekvens av massinvandring till Sverige, helt obefintliga krav på anpassning på de som har kommit hit
och dessutom i kombination med en kriminalpolitik utformat för ett tryggt Sverige och inte det Sverige som vi ser idag. De tre faktorerna har resulterat i att vi idag har samhällen eller delar av samhällen som rent geografiskt befinner sig i Sverige men som kulturellt, värderingsmässigt inte är en del av vårt land. Och det är ett problem. Inte sällan så handlar det här om socialdemokratiskt utsatta områden. Områden där socialdemokraterna har valdistrikt inom vilka de har så högt förtroende och stöd att Lukasjenko skulle bli avundsjuk. Och då skulle den cyniska kunna ställa sig frågan ifall det är som så att en orsak till att socialdemokraterna faktiskt inte tagit itu med detta uppenbara samhällsproblem är för att det finns en inte obetydande andel i de här områdena som röstar troget på det socialdemokratiska partiet. Åtminstone fram tills nu. Nu får vi se hur det går för partiet Nyans. Jag tror att det finns ett utrymme för dem att äta en del av socialdemokraternas väljarkaka. Men samtidigt så pratar vi om olika grupper personer som misslyckats med att hålla sams i 1400 år och som sannolikt inte kommer lyckas i ett svenskt parti. Men jag tänkte explicit fastna lite vid de kravallerna som ägde rum. I efterdyningarna så har man landat i att det är ungefär 400 poliser som har varit skadade. Jag har själv suttit ner med rikspolischefen, fått vittnesmål från flertalet poliser. Och den våldet man såg har polisen aldrig tidigare upplevt. Vi har haft kravaller i Sverige, men polisen har inte känt att det funnits hundratals personer som velat mörda dem tidigare. Det finns fruktansvärda vittnesmål. Ett som jag lyft tidigare som är det som etsat sig fast hos mig, det är hur en kvinnlig polis träffas av en gatsten i huvudet och faller till marken. Och när hon gör så äggar det igång de som kastar gatstenar. Det får dem att bli ännu mer våldsamma, ännu argare. Och de fortsätter att kasta gatstenar mot henne när hon ligger på marken. Hon räddas av poliskollegor, men man jublade från mobben och tjoade när hon föll till marken innan man försökte att stena henne till döds. Och just stening skulle jag vilja påstå ligger utanför den kulturella faunan i Sverige. Det är kulturellt betingat i andra delar av världen. Det finns exempel på människor som har stenats till döds för att de påstås ha vanhedrat en koran till exempel. Vilket folk nu försökte genomföra i Sverige mot svensk polis. Och där någonstans tror jag att man måste förstå att vi talar om en kulturell belastning. Inte bara en kriminell belastning av det svenska samhället utan en kulturell belastning. Där vi har tillåtit, jag kan bara visa de här. För det är ju tal om klaner. Vi har släktbaserade kriminella nätverk i Sverige. Vi ser hur klaner tar över delar. Och det här är ytterligare ett exempel på parallellsamhällena som uppdagades under korankravallerna. Och när jag fick frågan om vad jag ville ha för namn på mitt tal den här helgen så valde jag återta Sverige. Vi har tänkt ganska mycket på det när jag har varit ute, besökt poliser, besökt flertalet särskilt utsatta områden. Jag var i Rinkeby så sent som igår. Och det är inte så att man känner att Rinkeby är en del av Sverige när det går runt män i klänning mitt på dagen överallt. Det är som så att Sverige har tappat kontrollen. Vi pratar om områden i Sverige inom vilka svenska värderingar lyser med sin frånvaro. Inom vilka svensk kultur och svenska normer inte finns närvarande. Inom vilka, om man drar det till sin spets, nya separata parallella rättsstrukturer har byggts upp.
där man enas mellan klanledare på hotell istället för att gå till polis, där vi ser hur man har romska rättegångar som frikänner förövare separat från de svenska rättegångarna. Och det får inte fortsätta. Vi står inför ett vägval i Sverige. Det ena är den enkla vägen som vissa partier tycks ha accepterat och valt och förlikat sig med. Och det är att acceptera det. Att välja att blunda och säga nej, men det kanske blir enklare om de får lösa de där problemen själva. Det kanske är enklare om de somaliska familjerna betalar dia till varandra istället för att polisen beblandas in. Vi kanske ska låta det vara så. Och sen så har vi cementerat utanförskapsområden i Sverige. Den svåra vägen som Sverigedemokraterna som ensamt parti har musklerna och viljan och de politiska förslagen att gå, det är att faktiskt ta i med hårdhandskarna. Att inte acceptera utsatta parallellsamhällen. Och när jag konstaterade det igår för Morgan Johansson så kallade han det för krigsretorik. Men vi pratar om krigszoner. Och då är krigsretorik kanske lämpligt att bruka. Vi har nått vi behöver vidta helt andra typer av åtgärder i Sverige just nu. Därför har Sverigedemokraterna sedan korankravallerna ägde rum presenterat ungefär 45 politiska förslag för att komma till bukt med det här. Då pratar vi dels om förmågan att slå ner på upploppen när de äger rum med nya verktyg. Militären ska kunna understödja polisen. Vi behöver kunna ha undantagstillstånd där vi utlyser utegångsförbud så att de som vistas ute kan gripas och anhållas omgående. Där polisen ges medeldistansvapen i form av vattenkanoner och gummikulor etc. Men vi pratar också om att på riktigt ta tag och riva upp de parallellsamhällena som fått slå rot i vårt land. Och då måste vi genomföra den folkräkningen som riksdagen nu har bifallit. Men det går inte att genomföra en folkräkning så som man gjorde det förr i tiden. Det kommer krävas helt andra verktyg för att lyckas med det. Vi pratar om ett behov av att kunna stänga ner delar av stadsdelar för att gå in, knacka dörr. Om dörren inte öppnas, öppna den ändå. Gå in, ta ID vilka är där. De som befinner sig illegalt där ska omgående gripas och utvisas så snabbt det är möjligt. Och de ska aldrig släppas från förvaret, utan när de väl är gripna, när det är uppdagat att de inte har i vårt land att göra, ja men då är det slut där. De kommer aldrig ges chansen att gå under jorden eller begå brott så som idag sker. Men det kommer vara tufft att gå den hårda vägen fram istället för den enkla. Det kommer vara hårt både att driva igenom de politiska förslagen men också att stå pall för det motstånd vi kommer möta. Jag kallades igår för Donald Trump på steroider av Morgan Johansson när jag belyste de här åtgärderna. Det får man ju tacka för. Och jag tror att om man ska ta tag i parallellsamhällena som vuxit fram i Sverige och på riktigt säkerställa att det bara är personer som har rätt att vara i Sverige som är i Sverige, ja men då vill vi nog hellre ha en Donald Trump på steroider än en Joe Biden på östrogen i form av Morgan Johansson. Och vi kommer behöva alla er hjälp under den här valrörelsen för att lyfta de här frågorna, ta tag i de här problemen, säkerställa ett Sverigevänligt valresultat i höst. Och det hoppas jag att vi efter idag står bättre rustade än någonsin att lyckas med. Tack så mycket, vi syns i baren. Tack. Tack. Ska jag få stanna kvar? Ja, Tobbe. Vi ska inte släppa iväg dig igen nu. Nej. Jag tänker att vi kan stå kvar. Nej. Eller hur? Ja. Jag gör så här att jag tar ton. Är ni redo? Jag vet. Ja, må han leva.
Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Tobias Andersson. Han lever. Hipp, hipp! Hurra! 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 Jag tänkte på att... Nu är det fri att gå. Varsågod.